I åratal har du behövt göra åverkan på bilens originalkablage för att få styrström till extra ljus eller LED-ramp. Men nu är det slut på det med den här lilla modulen. Och låt oss säga att vi har monterat de här extra ljusen på bilen nu och vi har kopplat ihop dem med kablaget. Det vi är kvar med då det är själva relät och även röd kabel då, som ska till plusmatning och sedan svart då, som ska till jord. Och det är också färdigt här. Då byter vi bara ut relät som sitter i satsen. Kopplar in det här från XBB istället. Och så monterar man det med upprätt så att det skyddas från fukt. Och det reläet då kommunicerar via blåtand till den här modulen som du då kopplar in här. Så appen du behöver då, den heter XBB Configurator och du kan ladda ner den såklart både för Apple och för Android-telefoner. Och när du laddar ner den då så kommer du in här och den börjar med att söka din XBB-enhet. Då behöver den ju vara inkopplad i bilen som den är. När den söker här då så kommer den upp. Du bara välja den där. Då kontrollerar den så att den är uppdaterad. Här har det kommit en uppdatering för dongen här då. Så vi vill gå in och uppdatera den. Ladda ner, starta uppdatering. Så där var den klar. Startas enheten om. Kan ta några sekunder. Så. Då är vi inne och den är uppdaterad. Då ska vi ta och välja ett recept. Och recept då, det är ju ingenting vi ska in i köket och baka eller tillaga. Utan det är ju recept för vilken bil som vi ska ha då. Så då går du in här. Så får du välja bland en massa bilmärken. Så har vi Volvo här. Här får du välja då modell. Och vi har ju en V60. Och då har vi här då. Där vi får välja vilket paket vi har och vilken årsmodell dels då. Så man får läsa igenom vilken man har själv då. Här är vad den kan läsa av för signaler på respektive recept. Så att det här är 21 till 23, är inte den här. Här är vi 2010, 2017, det är ju gamla V60. Och här har vi då 2018 till 2021 Full LED Active High Beam System. Och då har vi den där då. Den här är ju för 2021 också. Den nedanför då. Så vi väljer den här. Här är det bra att veta då. Så länge man har den här inkopplad, XBB-dongen inkopplad, så kan man inte uppdatera apparna i mitten-displayen på bilen. Och för att kringgå det här då så får man ta bort dongen då medan man uppdaterar apparna i bilen. Så vi installerar det här receptet. Då är det installerat och för att testa av det här då så ska vi starta bilen. Här kan vi se att de signalerna har läst av då som är aktiva är då gröna. Starta bilen då. Och ser vi att ignition är igång. Positionsljuset är igång. Så slår vi på helljuset här då. Den fungerar som det ska. Kan även koppla den till backljus som vi lägger i backen. Eller funkar även den då. Är det så att din bil inte finns med i den här listan över färdiga recept så kan man testa andra recept för snarlika modeller och se om den läser av och att det även fungerar med dem då. Det som är viktigt då, det är att testa då så att System Active blir röd då, som den är här efter en stund att det har varit inaktivt. Och det är ju då för att den inte ska stå där och ström när den inte ska göra det helt enkelt. Men det är som sagt, det är om receptet inte är specifikt för din bil. Nu fanns det ju recept i den här bilen så att det är ju grönt som det ska vara. Så då går vi ner på Power Unit här nere i högra hörnet. Och ska vi lägga till det med plusset här. Lägg till Power Unit. Och då hittar den direkt då, den som vi har här i motorutrymmet. Vi lägger till den. Det finns också en uppdatering till den. Så vi passar på att uppdatera den på en gång. Så där, då har den också uppdaterats. Och den kommer starta om. Viktigt är att den måste placeras upprätt. Som jag sa när vi i motorutrymmet. Snabbspara high beam. Din power unit har anslutit. Vi har upptäckt att ditt valda recept innehåller signalen high beam. Vill du spara signalen high beam till utgång 1 på din power unit direkt. Då kan vi spara den där. Man kan ju även gå in här. Ändra vilken signal man vill. Du har ju även 2 signaler. Och du kan även då använda utgång 2 på reläet för att koppla till exempel då backljus. Eller om du vill ha positionsljusen tända så kan du använda signalen från reläet och utgång 2 på reläet.
för att koppla den då. Men det är ingenting vi gör här idag, utan vi ska spara där och så är vi klar. Kan vi testa så att vi tar och startar bilen. Och så provar vi tända extra ljusen då. XBB-dongen den köper du på vparts.se. Prenumerera gärna och gilla gärna klippet. Så ses vi i nästa video. Hej då!